Förr i tiden knöt kvinnorna ihop sina långa flätor på ryggen för att de inte skulle ramla fram och vara i vägen i det dagliga arbetet. Under tiden har detta användningsområde utvecklats till att bli ett hårsmycke. Det har blivit mer och mer utsmyckade och kan ha olika färg och form. I de sydsamiska områdena görs Baarkaldahke av glaspärlor som träs på tråd i olika längder. Oftast små fröpärlor som kan variera i storlek ner till cirka 1 mm. Längst ner på Baarkaldahke sitter tofsar av garn. Ofta används ullgarn av olika färger och längder. Det finns också Baarkaldahke gjorda av tenntråd som är surrat till olika längder med tofsar eller mässingsringar längst ner. Jag gillar starkt att både slöjda och använda Baarkaldahke. Jag tänker att det står en rätt fritt i hur man kombinerar färger och storlek på pärlorna. Jag använder mig av material som glas, ullgarn eller bomullsgarn eftersom naturliga material åldras på ett fint sätt. Det är lite enklare att fläta in Baarkaldahke i längre hår, så det är anledningen att jag har långt hår idag. Det finns nästan inget annat jag kan bära som får mig att känna mig lika mäktig som när jag bär Baarkaldahke. Det roliga i att göra Baarkaldahke är att man kan använda sig av sin kreativitet i hur man sätter ihop pärlor, färger, garner, längder och antal tofsar. Jag gillar tanken på att använda sig av det man har, det man inspireras av för tillfället och vad man gillar. Därmed tänker jag att Baarkaldahke i sin natur har en traditionell form och grund, men att den speglar samtiden och personen som tillverkat den. Det är alltså ett levande kulturarv.